Melinda Jacobs och E-Types fruktansvärda sorg, familjen riskerar att splittras. E-Type lever familjelivet i pittoreska Vadstena tillsammans med Melinda Jacobs och alla barn. Men nu riskerar familjen att splittras. 9-åriga fosterbarnet Lisa fick nyligen beskedet att hon ska utvisas ensam till Albanien. Under våren 2022 offentliggjorde Martin E-Type Eriksson, 59, och Melinda Jacobs, 40, sitt förhållande. Jag har verkligen träffat kärleken. Det tog tid, som fan, berättade E-Type för Expressen om kärlekslyckan. I januari året efter kom deras lilla mirakel till världen, dottern Isadora. För Martin kändes det lite extra speciellt att bli pappa för första gången. Under årens gång har han talat öppet om att han sörjt att han varit över 50 och barnlös. Åren har gått och jag har inga barn, och jag sörjer det på riktigt. Jag sörjer de barn jag aldrig har fått, sa han i ett tidigare sommarprat. Barnet Lisa riskerar att utvisas, Melindas sorg. Kärlekslycka, barnlycka och även bröllopsklockor som ringde i fjol. Skam den som ger upp om kärleken. Martin tog sitt pick och pack mitt i allt och flyttade in i Melindas livliga hem med 5 barn i pittoreska Vadstena. En av dessa barn är en familjehemsflicka, 9-åriga Lisa från Järpås. Men nu riskerar familjen att splittras. Lisa fick ett besked från Migrationsverket att hon skulle utvisas ensam till Albanien, vilket gjorde Melinda riktigt förbannad och sorgsen. Jag precis som många fler är bestört över hur man kan göra så här mot ett litet barn. Det jag kämpat för ända sedan det hemska med lilla Esmeralda hände har varit att vi ska förändra perspektivet. Nu är det lite annorlunda för det handlar om en utvisning, men det bygger ändå på samma princip. Vi måste se till vad som är bäst med barnet, säger Melinda till Sveriges Radio. Melinda tycker att det borde införas en speciell barndomstol. Där skulle vi ha en samlad syn på barns rättigheter där alla fall kring barn ska hanteras. Barn faller mellan stolarna nu. Men ett glatt besked har kommit, för nu. De har omprövat Lisas ärende och gett henne tillfälligt uppehållstillstånd.